heter Erika och jag jobbar här i Miniland på Sandving Alcudia Beach. Och så jobbar jag med mina bästa kompisar Lolo Bernie också. Lolo Bernie, de älskar ju att krama barnen, men de får tyvärr inte det i coronatider. Då ska man hålla avståndet. Så att de får ge en sån här armbågs-high-five eller en fot-high-five istället. Och det funkar fint. Så barnen är glada att de får hälsa på Lolo Bernie.